3166. En balansvåg står i en vikt, står där. I den ena vågskålen ligger vågskålen. Ligger 5 lika tunga kulor. Den andra skålen ligger 3 likadana kulor och en säck som väger 14 kilogram. Det ser ni där. Så om vi kallar kulorna som X då. Ja, men vi säger 5 kulor. 5. K ser vi. Är lika med 3. K är därmed 14. För att samla alla kulor. Så jag ska ta bort den som är minst. Så jag ska subtrahera med 3x. 3k där. Och här också 3k. Den här blir 0. Så har jag bara 2k kvar här. Därför jag tog bort 3 där också. Så har jag bara 2 kvar. Är lika med 14. Dividerar jag båda led med 2. Inte x är det i alla fall. Det ska vara kula. En kula. Så har jag en kula väger 7 kilogram. Kan testa. 7. Det visar med 5. Det är 35 kilogram. Här är vänster skålen då. Vänster led ser vi. Höger led blir det. 7 multiplicerar med 3. Och där är med 14. Och då har vi 21 plus 14. Det är också 35 kilogram. Så vi fick rätt svar på hur mycket kulan väger. Skriv en ekvation till bilden. Det har vi gjort redan. Men jag skriver en gång till. Här är 5 kulor. Är lika med 3 kulor. Och där är med 14 kilogram. B. Hur mycket väger en kula? Så är det kula väger 7 kilogram.